Så ni börjar med att bara känna efter lite hur det känns i kroppen. Bara medvetet känna efter hur det känns i kroppen. Och då kan ni känna lite hur känns det i nacken till exempel, eller i axlarna. Hur känns det i benen? Nu ska vi ta några medvetna andetag också. Det vill säga att ni bestämmer er för det. Att ni ska ta de här andetagen och så lägger ni märke till hur det känns. Så bara ta några andetag. Medveten närvaro handlar om att öva sig på att vara närvarande i det som sker just nu. Och att försöka lägga bort värderingar och förutfattade meningar kring det man upplever. Syftet med projektet Träning för medveten närvaro och resiliens, förkortat TMR, är att kunna erbjuda skolbarn och deras familjer, lärare och kamrater en forskningsbaserad insats med effekter som bland annat känslomässig stabilitet, stärkt uppmärksamhet, fokus och mental härdighet, så kallad resiliens. Varför vi vill arbeta med medveten närvaro med barn är för att vi tror att just förmågan till att styra sin uppmärksamhet idag är ganska otränad. Många elever har svårt idag att vara närvarande i det de gör och lägga bort all stress kring allt annat som sker runt omkring dem. Under 10 veckor har TMR genomförts i klass 5T på Kannebäcksskolan. Medveten närvaro har tränats dels genom att lyssna på ljudfiler och se på filmer i 10 minuter varje dag under ledning av klassföreståndare Axel Ulven, och dels genom att projektets instruktörer varit med vid 6 tillfällen och lett lektioner som introducerat olika teman för ljudfilerna och hjälpt eleverna att förstå syftet med träningen genom diskussion och övningar. Utöver det så utbildar vi skolornas elevhälsoteam i TMRG och erbjuder handledning under hela projekttiden. Alltså detta tycker jag är väldigt spännande, för den här klassen, det är en väldigt glad klass men en väldigt rörig klass och väldigt mycket koncentrationssvårigheter. Det var fantastiskt att se eleverna, hur de ändå ut efter sina förmågor ändå anpassade sig. Alltså de fick en lugn stund, och det tyckte jag, för mig var det jättemycket värt. Det är en av elevhälsans viktigaste uppgifter, det är att jobba förebyggande. Annars ligger vi bara på akut individnivå på alla som inte mår bra. Vi informerade om projektet när vi startade upp och fick ett stort gensvar från många skolor. Nu kommer vi köra övningen, den här medvetenhetsdiamanten. Jag kommer inte berätta så mycket om den, utan vi kommer bara lyssna. Och så tar vi en liten diskussion efteråt. Och så hjälps vi åt helt enkelt. Vet ni att vi tänker en massa tankar hela tiden? Även när vi tror att vi inte tänker något, så tänker vi. Det kan vara roliga tankar som gör oss glada, men det kan också vara tankar som stressar oss eller gör att vi känner oss oroliga, rädda eller arga. Medvetenhetsdiamanten visar hur tankar, känslor, beteenden och hur det känns i kroppen hänger ihop. Målet kan man säga kortfattat för eleverna är att de ska få en bättre koncentrationsförmåga. Generellt så har de ganska svårt med sin impulskontroll. Man pratar om hjärnan på ett annat sätt än vad man gör när man lär sig liksom NO, matte, engelska. Det fungerar ju bra tycker jag, själva liksom övningarna. Jag tror det kommer hjälpa dig att bli lugnare i skolan och så att du kan studera bättre. Jag känner att klassen har kommit närmare varandra. När vi tränar TMR så är det mycket lugnare, men när vi inte gör det så springer alla runt och pratar. Alltså jag har inte blivit så arg längre. Till exempel om någon har stört mig, då kan jag se arg ut på utseendet och kroppen så här att jag är lite spänd, men inte. Alltså jag tänker efter innan jag säger någonting, så säger jag inget dumt. Jag tror det är bra för hjärnan också. Jag brukar ju träna upp mig själv. Jag brukar lägga häftmassa på mitt bord, och om jag tar det då har det ju inte hänt något. Om jag inte tar det då har det ju hänt något. Och jag brukar ju inte ta det nu. Det blir lite lättare. Lite mindre bråk. Mer arbetsro. Så det händer stor skillnad.
Förutom insatsen i Kannebäcksskolan och ytterligare 5 klasser på 4 andra skolor i Västra Göteborg som går under namnet TMRG, där G står för generell, så innefattar projektet också en klinisk så kallad intervention för att utveckla en metod i medveten närvaro anpassad för barn med identifierad, stressrelaterad, måttlig psykisk ohälsa. Denna del kallas TMRR och R står för riktad. Till denna grupp har barnen av olika anledningar själva sökt sig. Det är 8 gånger och varje gång vi ses så har vi olika teman. Och varje tema bygger på föregående tema kan man säga. Teman som till exempel självmedkänsla. Vi pratar om hjärnan, hur hjärnan funkar med olika delar och vilken del som är aktiv, vilka situationer, hur man kan göra för att komma mer i kontakt med den del av hjärnan som kan hjälpa en att fatta smartare beslut eller så, istället för att bli reaktiv på starka känslor. Det kan vara att man ska träna på en andningsövning som den vi gjorde nu idag, till exempel 3 medvetna andetag, att de ska träna på det i skolan eller hemma. Och det är ett sätt att förankra att de verktygen vi använder i det här formatet då kommer till nytta för dem i deras vardag. Jag tror det var skolan som skickade ut typ att nej, men det finns den här studien här och jag har haft väldigt problem med att till exempel somna och med ångest och sånt. Så då sa vi att men vi testar och så provade vi och det var ju väldigt bra då. Så då fortsatte jag. De pratade om saker så kände jag igen mig att nej, men det här borde jag öva på. Eller det här är ju det jag borde göra för att bli av med till exempel stress och sånt. Jag fick ju lära mig att om man tar ett par andetag och liksom fokuserar på det som händer i kroppen mer än vad det är som händer runt omkring en, då släpper man lite de typ stresstankarna och sånt och tänker på något annat en stund och det hjälper väldigt mycket. Jag hamnade här genom att jag hade varit med på en undersökning där de studerade ungdomars hälsa och då märkte de att jag hade ganska stora problem med stress. Vilket då ledde till att jag kom med i den här gruppen. Jag använder väldigt mycket uppgiften trygg på användartag och även en uppgift som kallas kroppskänning. Jag kommer försöka utveckla hur jag använder övningarna och även när jag använder dem vid olika tillfällen. Det har verkligen hjälpt mig och jag kan hantera stress mycket bättre. Jag sover ju mycket bättre eftersom att nu kan jag, om jag inte kan somna så tar jag några andetag. Och då brukar det gå bättre och jag är mindre stressad. Och om jag väl är stressad så blir jag av med det väldigt snabbt. Vi har ju tränat in de här olika övningarna väldigt mycket. Så då sitter det lite i ryggmärgen. Och då känns det ändå bra. Om man tänker att jag kommer klara av att göra detta även om jag inte blir påmind en gång i veckan. Enligt den här metoden då, så är det ju väldigt centralt att man fortsätter med sin träning så att man inte tappar de här verktygen. En tanke med den här kursen är ju både att den ska hjälpa här och nu för det som är svårt men också att man ska kunna förebygga vidare. Kanske psykisk ohälsa eller stressrelaterad problematik eller så. Så vi vill gärna att de ska kunna komma ihåg de här verktygen och använda dem även senare i livet. Grunden till materialet som används i skolprojektet kommer från pilotprojektet Mindfulness i 4:an. Genom workshops, meditationer för varandra och handledning så har instruktörerna vidareutbildat sig under projektets gång och utvecklat materialet så att det ännu bättre anpassas till målgrupperna. Väldigt fin förmiddag, väldigt givande och många väldigt olika meditationer från varandra. Och det är en väldigt viktig del av projektet att vi har de här dagarna ibland när vi bara är vi som jobbar inom projektet som själva får träna tillsammans. För att kunna gå ut och hjälpa barn och skolklasser och lärare så behöver den egna träningen vara med och det är kanske den absolut viktigaste grunden i det här projektet. Och att ibland träffas hela gruppen och få göra övningar tillsammans som vi gjorde idag är väldigt viktigt för resultatet av projektet i sin helhet. Så där. Vi ska göra 3 olika delar. Vi ska prata om det här vi har gjort innan, att värdera och beskriva. Och för att ni ska komma ihåg ordentligt så kommer vi se på den YouTube-filmen som ni har sett innan. Har ni tänkt på att det ofta går väldigt snabbt innan vi bestämmer oss för vad vi tycker om saker vi upplever eller människor vi träffar?
En del i att öva medveten närvaro är att träna på att beskriva vad vi känner, tänker och upplever istället för att värdera och döma. Nu ska ni verkligen, verkligen beskriva, och ni får ju hjälp på vägen hur ni beskriver hur ni ser ut. Min spegelbild. De sitter med varsin spegel. De följer instruktionerna som är i de här ljudfilerna som vi har fått. Och det går ut på att de ska liksom kolla på sig själva ur ett annat perspektiv, kan man säga. Jag tror att de har nytta av det, inte bara när det gäller sånt här som komplex som vi har pratat om, utan när det gäller känslor överlag. För man kan väl säga generellt så blir man väl duktigare kanske ju äldre man blir på att hantera sina känslor. Och då är det bra för dem att få ett verktyg, det så att inte känslorna tar över hela kroppen. Spegeln tycker jag om. Det kändes skönt för att man släppte allting dåligt man tänkte på. Och man bara tänkte på det hon sa i filmen och sånt. I dagens skola är det väldigt viktigt med evidensbaserade metoder. Nu har vi fått chansen att ta fram ett material som är ordentligt underbyggt med forskning genomförd av Sahlgrenska akademin. Och doktorand Katarina Lånde Friesenstam står bakom den forskningen. Evidensläget för metoder som bygger på medveten närvaro just hos barn och unga är relativt nytt. Men bara under 2016 så har det publicerats dryga 100 kliniska studier. Och det man kan se i studierna, det är just det här som vi är nyfikna på. Hur fungerar den här metoden för att hjälpa barn att nå en högre grad av känslomässig balans, fokus, uppmärksamhet, koncentration och även hantera stress, ångest och olika typer av psykisk ohälsa. Skolprojektet på Kannebäcksskolan är nu avslutat och materialet har offentliggjorts. Förhoppningen är att detta ska göra det lättare för fler skolor att kunna öva TMR på skoltid. Vi som varit med i grupper och skolklasser själva sett en otrolig utveckling hos barnen. Många eleverna beskriver att de har lättare att hantera när de blir arga på till exempel andra kamrater. Man kan märka av en ökad koncentration, att de har lättare att hantera skolarbetet och att det inte känns så tungt. Och att man mår bättre på många olika sätt. Min stora förhoppning är att medveten närvaro ska vara en del av skoldagen för alla svenska barn. Att det ska vara ett komplement till undervisningen och någonting som hjälper barn både att må bättre men också att kunna utvecklas och prestera mer inom skolan. Det känns otroligt häftigt och jag tror att alla i projektet står bakom mig när jag säger att vi är väldigt tacksamma över att vi har fått den här möjligheten.